Ännu ett avsnitt av Ståpskolan. Den här gången ska vi prata om grunderna i ett skämt, setup och punchline. För att överhuvudtaget kunna prata om skämt så är det lika bra att vi förklarar grunderna i skämt, nämligen setup och punchline. Eller som vi säger på svenska, upplägg och skruv. Det är skämtets två beståndsdelar. Setupen skapar en förväntan. Det är en resa in i den normala, vanliga världen. Och sen kommer punchlinen. Då vids allt på ända. Det är som en vändpunkt i en berättelse och vi hamnar någon annanstans. Och det är då det blir roligt. Det är då publiken skrattar, vare sig de vill eller inte. För standup är ju en väldigt sann genre. För du kan inte hjälpa att du skrattar. Petrina Solange har ett skämt som går så här. Jag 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 har Tourette's och OCD, men jag säger CDO. Jag vill ha det i det alfabetisk ordning. Som ni ser så är första delen av skämtet jag har och OCD. Det är inget roligt. Det är bara etablera någonting. Tvärtom, det verkar ganska tragiskt. På det viset kan man säga att Petrina Solange här spänner bågen. Sen kommer punchlinen och fyrar av och lägg märke till att ordning, det är skrattordet. Och vad betyder det? Jo, skrattordet, det är det ord som du som komiker vet att där kommer publiken skratta. Kan jag veta det? Ja, det kan jag veta. Du ska helt enkelt, dina skämt, ta och stryka under, ringa in dina skrattord för det hjälper din timing. Det är det ordet som får allt att falla på plats för publiken. Och ordet, skrattordet, i Petrina Solans skämt är alltså ordning. Det är först när de säger ordning som kommer sist i hela skämtet som publiken får ihop bilden i huvudet och skrattar. Det är viktigt att lägga skrattordet så sent som möjligt. Det går inte alltid att lägga det sist men försök att lägga det sist. För det betyder att du kan sikta mot det under upplägget. Och då, du vet då att där, just där har du publiken i din hand. Nu ska du få göra en övning Skriv 10 allvarliga påståenden om dig själv. Det är bra om du upplever dem som sanna, till exempel ”jag är för snäll”. Testa sen om du kan lägga till en punchline efter något av de här påståendena. Och tänk på att punchlinen behöver inte vara sann. Försök lägga skrattordet sist. Och gör inte upplägget, alltså setupen, för lång. För en lång setup kräver en väldigt bra punchline. Hoppas övningen gav någonting. Och som vanligt så ska jag sluta med ett eget skämt. Jag tänker mycket på bantning. Som när jag och familjen var fikade och det fanns ett vinerbröd kvar. Då tänkte jag, ni behöver banta. Mm.